Hej människor och välkomna till min YouTube-kanal. Idag har jag med mig en väldigt speciell gäst, nämligen min flickvän Lisa. Yay. Och idag ska vi köra Akinator har vi tänkt. Så jag har en lapp här där jag skriver upp några namn. Så Lisa ska gissa helt enkelt vilken det är med hjälp av Akinator. Så vi sätter igång på en gång helt enkelt. Ja, så du får väl läsa vad det står. Ja, jag läser på svenska nu. Ja, jag läser på svenska. Mm. Är din karaktär känd för att göra YouTube-videos? Nej. Okej. Okay. Är karaktären svensk? Nej. Nej. Är den på riktigt? Nej. Är den från LOL? Nej. Nej, tur det. Ingenting från LOL. Det kan jag säga redan nu. Ingen från LOL. Är det en man? Ja, det är det faktiskt. Åh, hej. Slåss den, han? Ja, det kan man väl säga. Okej. Är det från ett tv-spel? Ja. Videospel? Ja. Har du någon aning om vem det kan vara? Ja, kanske. Fast det vore för enkelt, så jag tror inte det hade. Men... Okej, okay, ja. Men fast du nu får... kanske det säger... Ja, mm. Du får inte säga. Nej. Jag har inte sagt nej. Nej, vad bra. Använder han pistoler? Pang. Ja. Nej, du vet jag inte. Eller vapen. Helvete. Nej, fy. Oj. Man kan ju inte svära. Vadå då? Sitter du och svär i min video? Ja. Det är ju typiskt det. Ja, sen då? Är karaktären relaterad till GTA? Ja. Det var ganska stor. Men alla är GTA, men det är för stor. Är karaktären svart? Nej. Var det inte Franklin? Ja, eller CJ. Ja, just det. Det är från när man är med Tony. Nej, okej. Okay. Tony. Men han är också svart. Men man är med Tony. Inte bara det, då gay Tony. Ja, man är spansk typ. Jag kommer inte ihåg hur han ser ut. Så det nej, kanske okay. Ja. Har karaktären barn? Ja. Nu kanske jag vet. Nej. Va? Associerad med ormar? Ja. Nej. Ja, den där. Nej, okej. Okay. Ska den inte lyfta när den? Fast det kanske inte gör det. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte hur... Gör din karaktär komedivideos? Nej. What? Ja, jag vet inte vad lite... Ja, du var rätt! Jag Michael tänkte också på Michael. Ja, du gjorde det va? Ja, ja men hur ska du kunna... Så där kommer du säga alltid, jag borde få gissa. Ja, fast du får inte säga högt. Nej, men då kommer du säga så varje gång, för då kommer jag aldrig få rätt. Ja, okej, du får gissa. Ja, just det. Ja, men du får trycka på att du var rätt. Ja, det är rätt. Så kör vi på nästa direkt. Åh, vad härligt. Play again. Yes. Men klicka då? Yes. Alltså, does your character... På svenska. Does your... är din karaktär... Från League of Legends. Relaterad till League of Legends. Nej. Nej. Som jag sa, ingen här. Ingen här. Använder den pistoler? Nej. Nej. Det hoppas jag inte. Slåss hen? Nej. Nej. Men du får klicka ordentligt. Nej. Är det en riktig person? Ja. Mm. Mm. Så du visste det liksom. Ja, mm-hmm. Är din karaktär äldre än 35? Nej. Nej. Har den YouTube hen? Nej. Nej. Inte vad jag vet. Är det en tjej? Ja. Är det en sångerska? Nej. Nej, det är inte en porn actor. Nej. Vilken tur. Jag hade kunnat vara. Ja, men vad tack. Lever hon i Amerika? Ja, det tror jag. Är det från tv-serie? Nej. Är det en modell? Nej. Nej. Är det en filmstjärna? Ja. Har du någon aning om vem det kan? Jag måste trycka på yes först. Ja, gör det. Mm. Du är inte såhär, ah, det är ju den personen. Nej, jag vet typ okay. Att det är en tjej att det är filmstjärna och kommer från Amerika. Så alltså. Fast det är ganska mycket egentligen. Nej, men vad fan. Nej, nu svarade jag. Okay. Är det från en bokserie? Nej. Okay. Ger karaktären dig pengar? Nej. Är du säker? Nej, inte vad jag vet. Det kanske nu när vi är tiden med att spela in det här, men... Är karaktären en ikon för unga människor?
Probably, kanske. Yes. Ja, men du ska ju trycka på probably. Jaha, det, oj, det finns en sån knapp. Okej, okay, ja. Suck. Har de varit... Suck. Jag skojar. Har de varit med i Spider-Man? Nej. Är hon blond? Ja. Tror det. Probably. Ja, det kan det vara. Nageldesign. Är hon känd för nageldesign? Nej, det tror jag inte knappast. Nej. Använder din karaktär fake ID? Nej. Det är en riktig person, så det hoppas jag inte. Är karaktären äldre än 30? Nej. Okej. Är hon med i Hunger Games? Ja. Då tror jag vet vem det är. Vem är det? Jennifer Lawrence. Ja, okej, du har rätt. Mm. Men ska vi fortsätta ändå, eller? Ja, vi får se om han gissar rätt. Är din karaktärs namn associerad med vädret? Jennifer Lawrence. Det tror jag inte. Det är en blodtyp O. Don't know, förut. Hur fan ska man veta det? Oh, den kom, ja, den fick där, rätt. Ja, den fick rätt. Okay. Den fick rätt. Men då tar vi nästa direkt, antar. Den blir rolig. Så vi trycker på yes. Play again. Så. Okej, okay, är det en tjej? Nej. Är karaktären känd för YouTube-videos? Nej. Existerar karaktären? På riktigt, nej. Mm. Inte på riktigt. Nej, inte League of Legends. Nej. Den, varför är den alltid med? Är det någon så här jättevanlig? Kanske, men det är som sagt med YouTube nu. Den har också varit med hela tiden. Does your character wear shoes? Nej. Nep. Does your character stand on two legs? Vad betyder det? Alltså, går den på två ben eller går den på fyra ben? Eller? Ja, det är ju två ben. I alla fall vad jag har sett. Så... Är karaktären ett djur? Nej. Är det från en film? Ja. Jag tror jag vet vad det är. Men jag tänkte säga en. Hej, hej. Du måste trycka på jag. Ja. Är det från Marvel? Nej. Det visste jag inte. Har karaktären rakat huvud? Nej. Det har jag svårt att tänka mig. Är karaktären en robot? Nej. Har karaktären kläder på sig? Ja. Oftast i alla fall. Är karaktärens namn titeln av filmen? Nej. Nej. Spiky hair, vad är det? Typ spikigt hår? Ja. Mm. Nej. Nej. Är det en liten karaktär? Ja. Mm. Jättepjuttig liten, så här liten. Ja, precis. Ja, men det var min tanke också. Är karaktären linkad till Hobbit eller Lord of the Rings? Till The Hobbit eller Sagan om ringen, det var det, ja. Mm. Är karaktären the main huvudkaraktären i filmen? Ja. Vänta, det måste jag tänka också ju. Är karaktären gammal? Vad fan? Jag tror att det är Bilbo Baggins. Ja, exakt. Det är Bilbo Baggins. Du hade rätt. Men vad ska man säga? Är karaktären gammal eller inte? Det är på vilken film man menar. Ja, exakt. Fast hur gammal är Bilbo i Sagan om ringen? Nej, vad säger jag? Hobbit. I fan, Hobbit är han gammal där också. 50 plus. Ja, men då är han ju gammal. Men Hobbit har blivit ganska gammal också. Ja, men då skulle jag säga ja. Okej, ja, då säger vi ja. Spelar karaktären i The Hobbit? Ja. Lever med deras bästa vänner? Nej. Nej, han lever ju ganska ensam. Ja, han läser böcker. Oh, ja, det var engelskt. Vilken cool bild det var också. Ja, då det är alla rätt än så länge. Ja. Både för dig och för Akinator. Ja. Det är imponerande. Mm-mm. Så tar vi nästa då. Mm. Den här kan bli lite svår, både för dig och Akinator. Eller inte för dig kanske, men för Akinator kan det kanske bli lite svårt. Han klarar allt ju. Ja. Är karaktären på YouTube? Nej. Eller ja, karaktären syns ju på YouTube, men det är inte en YouTuber. Är det en tjej? Ja. Är den på riktigt? Nej. Hon heter nu. Nej. Hon är inte på riktigt.
Är karaktären från ett videospel? Nej. Ja, menar jag. Fan, jag sa fel. Men det är lugnt, det är lugnt. Vi fortsätter ändå. För det, den kan komma på ändå. Du vet att det är jag. Jag vet att det är jag. Slåsskaraktären. Ja, det här såg väldigt konstigt stavat ut. Ja, men ja. Är karaktären från en bok? Nej. Nej, för det är från ett spel. Är en superhjälte? Nej. Är karaktären från en film? Nej. Inte från en film, det är från ett tv-spel. Är karaktären från en anime eller japansk? Nej. Ja. Nej. Är karaktären från en tv-serie? Nej. Det är från ett tv-spel. Är karaktären från... Nej, men inte League of Legends, så blir ju trött på det här. Har karaktären svart hår? Probably not. Kan du ta? Är karaktären från spel? Ja. Nej. Är karaktären från Clash Royale? Nej. Det är väl något mobilspel, eller? Är karaktären från PC-spel? Ja, delvis. Ja, då är det jag. Är det från Blizzard Entertainment? Inte Blizzard. Nej. Det är de som gör Overwatch och liknande. Styr du din karaktär? Ja. Mm. Om det inte är du som spelar. Nej, då är det jag som gör det. Ja. Är karaktären linkad till Hatsune Miku? No, det tror jag inte. Än med det. Är karaktären en tjej? Ja, det har vi redan svarat på. Är den från Voltage Ink App? Nej. Använder karaktären vapen? Ja. Eller gun står det ju. Ja, skjutvapen. Är båge och pil? Nej. Pil och båge, säger man. Inte en enda faktiskt. Servade var hon med armén? Nej. Hon icke. Är hon linkad med zombies? Nej. Tur det. Inga zombies där. Kan vara ganska obehagligt. Försöker karaktären döda någon? Ja. Jaha. Nej, det var fel. Är det Ash? Nej. Ska vi fortsätta på den? Ja, det måste vi göra. Du har inte kommit på vem det är heller? Nej. Ah, okej, okay. Ja, då fortsätter vi. Är det från en first person shooter? Nej. Nej. Det är Ricky. Vet du vad det är för något? Ja, det är, när, det är som så här COD och CS och sånt. Ja, oh, det stämmer bra det. Mm. Lever karaktären på en stor sköldpadda? Nej. Rimlig fråga. Nej. Det är många som gör det. Är karaktären från Assassin's Creed? Ja. Nej, och så är det en tjej. Är det Evie? Ja. Aha! Evie Fry. Var karaktärens pappa känd? Du pratar ju om pappan i spelet. Ja, men han måste vara känd inom lömmarna, det tror jag. Fast jag är inte känd, alltså, ni är inte en känd karaktär. Nej, kanske inte. Så jag tror att du ska ta nej, faktiskt. Kan jag inte ta probably not, då? Ja, det kan du ju. Inte mobilspel, nej. Men, jaha. Inte Warhammer. Dressed in black. Nej, man får välja om man ska vara dressed i, så. Så nej, det är, nej, inte alltid. No. Ja, hon har en bror. Yes. Inte både och. Nej, nej, brother or sister. Ja, or sister. Jaha, okej. Ja, då är det. Yay, den fick rätt. Fry. Ja. Då är det en kvar bara. Den, jag vet inte om Ekken inte kommer kunna ta den. Men jag tror att... Du sa om den här också. Ja, fast den här är ännu värre. Okej. Okay. Är karaktären en tjej? Nej. Är karaktären på YouTube? Ja. Ja, just det, då är det en man. Jag bara, vad fan är det då? Ja, ah, en kille kanske. Va? Ja, och det är inte en tjej. Har karaktären någonsin varit i Sverige? Ja. Är karaktären yngre än dig? Nej. Är karaktären från PewDiePie? Nej, det är väldigt svårt att tänka mig. Är karaktären ett spel? Ett spel? Nej, en gamer står det. Ja, ett spelare. Ja. Gör karaktären Minecraft-videos? Ja. Oj, oj. Har karaktären långt hår? Nej. Har karaktären barn? Ja. Då är det softies. Nej. Fan! Men det är fortfarande ja. Har karaktären en katt? Det vet inte jag. Det är inte nu får du ta faktiskt.
Pratar karaktären engelska? Nej. Har karaktären en röd... röd tröja på sina äventyr? Nej. Jag tror inte han gör så många äventyr heller. Är karaktären, eller kommer karaktären från ett team, en Nej. Grupp av två? Nej. Icke så två. Ja, men samma fråga igen, fast annat nej. Ja, de istället för två. Det var jättekonstigt. Just Lucky Blocks often. Ja, ah, Lucky Block, det är från Minecraft. Probably, kan du ta. Slåsskaraktär. Inte på riktigt. Nej. Så då tar vi nej, antar jag. A furry, vad är det för något? Inte det något så här med päls och så? Ja, nej. Du får ta nej. Är karaktären ung? Nej. Inte ens med i alla fall. Är det Jinx? Det är rätt. Det gissar inte jag på. Eller jag hade lite bakhuvud, men inte. Nej, du gissar på softie. Hur många poäng fick du då? Ja, du fick... 4. Hade du klarat Michael? Ja, men du tog din på mig. Ja, just det. Då får du 4 av 5 poäng. Det är vad ska vi säga, E minus. Vadå E minus? Det är fan typ B ju. Ja, ja. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Vill ni se mer Akinator och att Lisa besöker kanalen lite oftare, för ni gärna kommentera och tumma upp. Tack för att ni har tittat. Hej då!